eget lilla kryp in. Ja. Vi lägger så stjärnan, men han lägger vi bakluggan. Redo? Hur känns det där bak? Det är rätt jävla bra faktiskt. Mysigt. Ja, jag har egen ingång. Tyvärr ingen egen toalett här då. Så att, vi måste nog ha ett snack med turnéledaren om detta. Men det är rätt jävla obekvämt. Rätt kallt åt röven. Ja, perfekt helt enkelt. Det är jävligt kallt ute. It's snowing. Snowy. Snowy. Please do a snow dance. Ja, jag är väldigt bra på dansa. I can do it with you. Det är mäktigt. Ser ju brusten. Vargsbåten sitter jävla snett. Och så där. Vargsbåten sitter lite snett. Så när jag är ju faktiskt 44 så. Ja ja. Så här var det alltså idag på signing sessionen så kom det fram en tjej till mig och så sa hon att jag hade jättefint hår. Och så sa ingenting om Chris hår. Och det lustiga var att du hade inga byxor på dig, så det var skämphåret som det. Ja, han kan väl förtjäna det. Jag har ändå 431 likes på mitt år, så att om du får en så är det bara så. 431 likes, han vet hur många han har. För en gång skulle jag inte sjuk och misshandlad och mörbultad. Nu är det vart nästa år och det är så fantastiskt, vilket stöd vi får. Tack så jävla mycket. Ni fick all gas, denna tid för bostad slut. Hela stopp om se mig glöm. Värmer upp lite inför giget där. Pizza hjälper säkert. Pizza hjälper mot allt. Turtles vet ju det. Turtles är dumma i huvudet, de äter ju blast på pizzan. Ja, det är ju gott som helst. Nej, fan också. Om Turtles inte vore utrotade som de är så skulle jag fan döda dem. Allihop. Vad fan är det här? Hata Turtles, fy fan. Bajs.